Toppmöte mot Vittsjö för ett Kopparberg Göteborg nyss hemkomna från Tyskland och 1-0 segern mot Bayern München. En seger som var söt men med minsta möjliga marginal betydde respass ur Champions League. I dagens match står en andra plats i Åbos damallsvenskan på spel och en biljett till Europaspel även nästa år. För inhopparna Emma Pensäter och Karin Lundin blev matchen i München något alldeles extra. Pensäter fanns med i startelvan och Lundin byttes in i 78:e minuten. Lundin börjar dagens match på bänken medan Pensäter återigen finns med från start. Emma Pensäters fotbollsbana började i nuvarande LB 07 och fortsatte i ett stjärnspäckat Rosengård. En period där hon även lånades ut till danska Brøndby. Nej, men i Rosengård så var man, alltså, jag var ju omringad av stora stjärnor. Jag var ung. Jag hade en jättebra tid där. Fick lära mig väldigt mycket, men jag kände väl någonstans att ska jag få spela så behöver jag göra det. Och då blev utlåningen till Brøndby perfekt. Det var ju annat land, men jag bodde fortfarande hemma. Så det passade jättebra. Och de spelar väldigt teknisk fotboll där. Så det passade mig också jättebra. Och jag fick speltid och utlåningen gick precis som den ska gå. Så att, ja, jag var nöjd. Kopparberg ville ju ha det redan då. Men du har sagt att du inte var redo för en flytt. På vilket sätt då? Alltså, det är väl egentligen bara en känsla som jag hade då. Och jag gick efter den känslan helt enkelt och kände att jag ville stanna kvar ytterligare i Rosengård och Brøndby då, som det blev. Så fick det bli. Rosengård och Kopparberg Göteborg alltså. Inte det enklaste lagen att slå sig in för en ung spelare. Inte ens om man som Emma är bofast i det svenska U23-landslaget. Det är väl klart att man vill spela. Det vill man alltid. Men jag känner ändå att det är en liten sporre också i det att ha konkurrens varje dag. Det blir det ju även för dem som startar. Så att det är bara bra med konkurrenssituation, det tycker jag. Anledningen till att jag gick till Göteborg var väl egentligen för att det är ett spelande lag och det passar mig jättebra. Och det var Rosengård också. Så att det är väl de lagen jag känner spelar bäst fotboll i Sverige. Vad behöver du förbättra i ditt spel för att ta nästa steg då? Nej, men det är väl lite det fysiska. Att bli lite tuffare i dueller. Men sen att fortsätta egentligen bli ännu bättre på det som är egentligen mina styrkor. Passningsspel, bra speluppfattning, vara lugn i det jag gör liksom. Karin Lundin tog vägen från Kode, IF och Kungälvs fotbollsflickor till Mossen BK när Kopparbergs ikonen Johanna Almgren tog över Kungsbacka i elitettan fick Karin provträna och blev kvar. Det var där mitt under förra årets säsong som Kopparberg Göteborg hämtade Karin Lundin vid tidpunkten skytteligaledare i elitettan. Ja, jag hade ju spelat i Kungsbacka några år. Utvecklats väldigt bra där. Bra tränare och bra lagkamrater. Jag trivdes jättebra i laget. Alltså det är suverän sammanhållning. Men samtidigt så Kopparberg Göteborg har alltid varit ett mål att komma till. Och jag kände även att en sådan chans är värd att ha. Du bara bröt kontraktet, eller hur gick det till? Ja, det bröts på sommaren där och jag snackade med ordförande och sportchefen och så i Kungsbacka och de ville inte stoppa mig heller, så gick det till. Rev de sönder eller, liksom, eller funkar sånt där när det liksom står att spelaren bröt eller fungerar sånt? Nej, vi tog hand och så bröts det på det sättet. Ja. Förutom att vara fotbollsspelare på elitnivå med ett bra skott, styrka i boxen och utvecklat målsinne studerar Karin Lundin på universitetet. Först läste jag apotekerprogrammet i 2 år.
Det är ju en bra linje, intressant såklart, men jag kände ändå inte riktigt att det följt helt undra på mig. Så har jag hört talas om denna hälsopromotion med inriktning idrottsvetenskap. Jag har varit intresserad av den lite och så tänkte jag, jag måste testa när jag känner att jag verkligen, att det känns som att det verkligen skulle vara för mig. Och då testade jag och nu så känns det väldigt, känns väldigt rätt. Är det viktigt att tänka på livet efter fotbollen, tycker du? Ja, men det känns ändå skönt att ha någon utbildning och så där efter fotbollen. Det är ju fotbollen som går första hand nu, men det är skönt att ha något efteråt. Hur har det känts att i mestadels vara inhoppare? Ja, alltså det är den rollen jag har tagit, som jag har fått nu. Det är ju tuff konkurrens, så det är inget som jag tänker så på. Utan det är mest att jag ska vara helt hundra när jag får chansen att hoppa in. Det gäller att pusha, oavsett hur matchbilden ser ut. Och sprida energi till alla i laget, både på och utanför planen. Så det är bara att sprida god energi, tror jag, är bäst. Matchen då? Kopparberg-Göteborg. Ta kommandot direkt på Vallhalla IP. Man hinner göra både 1-0 och 2-0 innan paus. 1-0 står notoriska målskytten Rebecka Blomqvist för. Och 2-0 är riktigt snyggt. En högerkanon från Filippa Kumark som letar sig förbi Vittsjös målvakt Sabrina De Angelo. Vittsjö skapar dock lite nerv på slutet när Alexandra Benediktsson reducerar. Närmare än så kommer dock inte gästerna. I och med segern mot Vittsjö har Kopparberg Göteborg andra platsen i egna händer med 3 matcher kvar att spela. Om lagets duktiga inhoppare Karin Lundin och Emma Pensäter finns med nästa säsong återstår att se, eftersom att båda sitter på utgående kontrakt. Ja, det får vi se. Jag har ju kontrakt året ut, så ska jag föra en dialog med tränarna, så får vi se vad som händer. Vad gör jag nästa säsong? Ja. Bra fråga. Det återstår att se. Jag har inte något svar på det än. Nej. Men du hoppas att du blir kvar, eller? Ja, men det gör jag. Vem delar du helst inte rum med på bortaresorna? Inte rum med? Oj! Jag delar nog inte rum själv bara. Bara jag får bo med någon så är det kul. Skånsk äggakaka eller räkfasa? Äggakaka. Alla dagar. Alla dagar, ja. Måndag till söndag.